Hej hej! Idag ska jag visa hur man ställer sig i kö på servern The Lost World till Ark Survivor Evolved. Och det gör man så här vis. Att man väljer andra menyn där det står visa i Steam-menyn. Och så går man ner till servrar, väljer där. Och där får man upp en ruta. Och då, där ska man också ta hem servrarna som finns. Och det gör man också genom att välja spelet som vi tar hem servrar till. Och då väljer vi Ark Survivor Evolved. Kryssar i där. Och lämnar övriga tomma. Och då trycker på uppdatera alla. För då tar de hem alla servrar som finns. Nu har jag redan gjort det här så nu behöver vi inte göra det nu. Men jag trycker alltså på uppdatera alla. Och det kan ta sin tid. Och vänta tills det står, fortsätter stå. När det står uppdatera alla igen. Där nere. Och för att ställa sig i kö eller joina servern. Det tar först att hur du ska gå in på servern från Steam. Då den inte är full. Då väljer du. Trycker med höger musknapp. Och väljer anslut till server. Så går den, startar den upp spelet. Går in i spelet och går in på servern direkt. Sen finns det ett alternativ till. Genom att välja serverinfo. Så. Där kan man också trycka delta direkt. Och då kommer du också in på servern direkt. Men då servern är full. Finns det en ruta. Här är två rutor här. En inklickningsbar ruta där. Där man kan välja om man får en notifikation. En notering när det finns plats på servern att spela. Eller kan man kryssa i en annan ruta där det står joina servern när det finns plats ledig. Då trycker man i den om man vill göra det. Och trycker i den rutan och trycker på knappen. Då ställer du dig i kö. Så. Och då ska vi ta och visa hur man gör för att hur det ser ut när man kommer in på servern, ansluter till servern. Okej, okay, det fungerar inte så bra. Det spelar ingen roll utan vi gör en annan sak här. Det finns en annan sak man kan göra så är det lättare att hitta servern i fortsättningen. Det är att välja och lägga den i favoriter. Och gör man kan också till att göra så här. Man, då högerklickar man på servern igen. Och lägg server i favoriter. Ja, så. Och då finns det en flik här uppe som heter favoriter. Trycker man på den. Och där, då finns då servern. Där. Normala fall. Nu ska vi uppdatera den så ser man om den finns kvar. Där. Så se. Precis bara för att jag ska visa servern nu så finns den inte där. Men den ska finnas där i normala fall. Så finns The Lost World. Den svenska. Nu finns det en Lost Worlds dansk server. Men det står bara The Lost World. Ingenting annat. Nu finns servern där. Och då trycker jag på anslut. Väljer den som jag så visade förut. Anslut till server. Trycker på den. Då startar den upp spelet. Då går den in i spelet och visar. Startar den upp spelet själv. Och så kommer det upp en ruta här. Som du ska välja på att trycka på. Finding game. Och så försöker att joina spelet genom att trycka på accept. Så sköter det sig själv sedan.
Så där, det var det. Så visar jag den. Tack för att ni tittat. Titta gärna på andra videos också om ni vill. Ha det så gott.